I experimentduellen tävlar kompisarna Vilma och David i roliga och kluriga experiment. Häng med in i kemin, fysiken och teknikens värld. Och vill du göra dagens experiment själv så kommer en instruktion i slutet utav videon. I dagens avsnitt ska Vilma och David bygga varsin ballongraket. De ska sedan tävla om vilken raket som kan komma längst på en spänd lina. I det här rummet, det är dags för experimentduellen. Vilma och David har 3 minuter på sig att bygga sin rymdfarkost. Och sedan är det dags att se vilken raket som kan ta sig längst i rummet. Till detta experiment behövs det ett sugrör, en ballong, klädnypa, snöre, tejp och lite pynt förstås. Nu är det upp till bevis. Det är dags att köra igång. Era 3 minuter börjar nu. Stopp. Du vann ju förra veckan, så då tänkte jag att du måste ändå ha ett litet pris, en vinst. Så jag tänkte att vi ska sätta 2 saker under våra raketer. Så du får välja först griset eller fåret. Ja. Blir du inte glad? Jo, det är jättekul. Ja. Men jag kör nog på fåret. Jag tänker med lite lockigt och lite lockigt hår och lite, ja. Då tar jag grisen. Yes! Perfekt. Då börjar vi. Ja. Okej. Det funkar ju inte. Vad gör du? Men det funkar ju inte. Det är något fel på min ballong. Det funkar inte nu. Kör. Okej, får jag ta en ny då? Det kanske var så bra för dig. Jag har övat sen förra veckan. Nu så. Ska jag pynta min lite med lite valar. Så ska jag pynta med lite hjärtan. Vet du om jag såg på ICA ändå? På tal om rymden. Christer Fuglesang. Va? Mm. Vad köpte han då? Köpte väl säkert lite sån här rymdost eller vad den kallas. Just det, rymdost. Raketost kanske den kallas. Ja. Klassiker. Vad har du för taktik, David? Min taktik är att göra världens snabbaste raket, så jag ska krossa Vilma idag. Hon ska liksom få känna på bästa smaken utav förlust. Sitter du väldigt nära mig? Vilma, vad är dina styrkor? Jag tror att mina styrkor i tävlingen... Oj. Mina styrkor i tävlingen är nog... Ja, men ännu en gång, jag tänker nog steget längre än David. Jag kan nog även vinna på designen denna gång. Jag klipper inte sönder folks ballonger. Hur satte du ditt klämman? Min bara pyser ut. Jag tänker inte visa. Vi hade en gris vi ska sätta fast också. Jag får bara liksom tejpa runt den helt enkelt. Där ska vi se. Ja, oj. Vi sätter liksom lite som ett bandage under grisen här. Liksom runt raketen här på något sätt. Typ så. Vad heter din gris? Nasse. Nasse. Vill du ta min heter? Mm. Lambi. Lambi? Mm. Nej. Sådär, oj nu. Nu får grisen åka bakom fram, men det kanske inte gör någonting. Du tänker så smart, David. Mm-hmm. Hur hade du tänkt på någon fart i den där? Den är så liten. Jag tror att Lambi gör det mesta av farten. Mm-hmm. Väldigt snabb. Ja, han vilar lite. Min åker baklänges och din åker åt sidan. Ja. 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 Snyggt. Skål. Skål. Där var tiden ute. Nu är det dags att se vilken raket som kommer att komma längst. David, det är dags att skjuta iväg din raket. Är du redo? Ja! Japp David, så det var alltså hit du kom i dagens tävling. Är du nöjd med ditt resultat? Ja, hade väl kanske velat komma hit bort, men ja. Jag förstår. Ibland räcker det inte hela vägen, men här sätter vi din markering. Och nu till Vilma. Spännande att se om hennes raket kan komma längre än Davids. Är du redo? Ja! Och som du ser här, Vilma, så räckte inte riktigt ditt resultat fram tills Davids. Hur känner du kring det? Det är självklart tråkigt, men ja, jag vann ju förra gången så det blir inte mer rättvist. David är alltså dagens vinnare i ballongraketen. Stort grattis! Och Vilma, ja, vi får hoppas på bättre lycka nästa gång. Tack för att du har kollat och grymt jobbat av deltagarna. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera på kanalen. Och glöm inte att följa oss på Instagram och lägga upp dina egna klipp. Hashtagga med experimentduellen så har du chans att vi repostar ditt klipp. Vi ses, tack för idag!